Välkomna ska ni vara till ett nytt program med Tage Tuvheden. Tage Tuvheden som tidigare har skrivit en bok om sanningen om Olof Palme. Tage Tuvheden är sedan tidigare en ingenjör, har jobbat på ganska höga nivåer. Du har jobbat tillsammans med Hans Rosling och Tore Reiner. Och sen har du haft lite kontakt med Sven Andersson tidigare från Socialdemokraterna. Ja. Och vi hade ju ett program där jag tidigare som hette Om svensk polis sköt Olof Palme. Och det är väl egentligen där vi ska starta idag med ett antal tittarfrågor som har kommit in. Ja. Och då är nästa fråga. För de som inte känner dig, Tage, kan du bara göra en liten resumé över vem du är på 30 sekunder så att alla lär känna dig? Ja, jag heter då Tage Tuvheden och är en bondpojk från Främmestad i Skaraborgs län. Och sen har jag en tur att kunna avanceras inom flygvapnet och inom industrin. Och så har jag kommit i kontakt med Palmemordet. Det var en kort... Ja, det räcker så. för då de som har följt våra diskussioner i den här filmen vi gjorde tillsammans om svensk polis sköt Palme, så har det kommit ganska mycket tittarfrågor. Det har varit ganska många tittare. Det har varit femsiffrigt antal tittare på den filmen vi har gjort tillsammans. Ja. Och det är ju ganska trevligt att det är många som vill titta. Ja, jag tycker det var en fantastisk film, vet du vad, och öppnade många dörrar så att säga, eller hemligheter som kanske inte ens jag kände till. Ja, just det. Och sen är det inte nog med det, för att efter vårt program som du och jag hade så har vi en kille som heter Michael McLean som berättar om sin del av vad han har sett under åren från Hans Holmér och framåt. Och du kommer eventuellt idag att kunna beröra den typen av diskussioner jag och Michael har haft, precis som de diskussionerna som du och jag har haft i vårt program. Michael var mycket intressant där. Ja. Och inte nog med det, Mattias Oskarsson som har en egen YouTube-kanal kommer att ställa en fråga till dig som jag fick precis. Det handlar om vilken kaliber det här handlar om. Och han ställer en fråga, går det att utesluta kaliber 380? Och den frågan kanske vi ska börja med, om det går att utesluta kaliber 380 som mordvapen i affären mordet Olof Palme. Ja, jag vill säga att det är 357 tror jag det var. Du, vi kan utesluta det vapnet och den ammunitionen. Det är fel ammunition vid det tillfället. Det ska inte användas här. Och det har ställt till mycket elände. Men det är väl ett sätt att vilseföra det hela. Så både 357 och 380 anser du vara helt fel kaliber? Ja. Bra. Och vi kommer in på din teori alldeles strax. Ja. Men innan vi kommer in på den så har vi har ju massor med frågor vi ska diskutera på de 30 minuter drygt som vi har framför oss nu. Ja. Och första frågan är ju så här. Varför mörkläggning av mordet på Olof Palme, Tage? Ja, Palmemordet är ju oerhört stort och oerhört intressant. Det är inte nog med att det är en internationell fråga. Det är både en internationell fråga och en nationell fråga. Och att man har fortsatt att mörka det finner jag vara oerhört oansvarigt egentligen av våra myndigheter. De har väl en liten grupp har ju sett till att detta får inte bli känt. Är det korta svaret? Finns det något längre svar? Ja, det finns naturligtvis ett längre svar här på det viset att man har konstruerat ett mord. Ett mord som alltså
är så långt ifrån verkligheten det kan vara. Men det är ju också avsikten. Jag kan ju nu säga, nu vet vi idag att det var Säpo och Holmér som sköt Palme, va? Vet vi det? Ja, det vet vi. Det vet vi. Det vet vi. Jag vågar gå så nära. På vilket sätt vet vi detta, Tage? Bara så att vi kan. Ja, efter jag har hört Mikaels berättelse. Michael Och MacLean. Mikael MacLean, ja. Det är ju mycket värdefullt där. Och det jag har hört sedan så. Och det måste alltså vara en så liten grupp, för annars kan man inte hemlighålla mordet. Det måste vara en mycket, mycket liten grupp och sluten grupp. Och det måste vara tät. Och det har det varit. Om jag har förstått allting rätt här nu, så har vi också en tittare som har reagerat här. Du har skrivit brev till vår statsminister. Kan du berätta om brevet du precis har skickat och vad du har fått för respons? Ja, jag såg ju då när Magdalena Andersson blev statsminister, och då hade jag stora förväntningar på henne att hon skulle lösa Palmemordet, för det är någonting som berör oss alla och det måste förr eller senare avslöjas. Och då skrev jag mycket, mycket detaljerat de uppgifter jag fått hur Olof Palme sköts. Och där har jag detalj beskrivet faktiskt hur man hämtade Palme vid bostaden, följer med till biografen och följer med ytterligare fram till mordplatsen, och där sköts Palme. Det är den berättelse jag har fått och den har jag skrivit till Magdalena Andersson. Hur ser responsen ut från vår statsminister? Förlåt? Hur ser responsen ut från vår statsminister? Ja, den är noll. Jag hade ju då väntat här att hon skulle återkomma där. Jag har ju då skrivit, ja, hon har fått min bok, hon har fått. Hon har fått detaljerat hur bordet har tillgått. Och det är klart, det är inget som hon vill ha på sitt bord. Men jag tror det har varit väldigt klokt i detta läge, det är alltså precis när hon tillträdde, att offentliggöra mordet för att återställa förtroendet för Socialdemokratiska partiet. Nu när detta blir avslöjat så kan de i generationer förlora förtroendet. Inte bara de, utan statsväsendet, att man mörkar ett av världens största mörker, knepigaste mord egentligen som man mörkat. Det är därför att man har trollat och trollat runt omkring att förvilla det hela. Men det går inte längre. Sekretesshandläggningen kring de uppgifter som ska ligga i 70 år, vad tycker du om det? Ja, det är ju helt fel då. Det är ju så att det är ett sätt för att kunna dölja mordet. Det ska alltså ligga till så länge då, att då är vi alla borta här. Och då kommer man att kunna presentera en lösning att det var Hans Rausing som sköt Sveriges statsminister Olof Palme med kaliber 22. Att Tror du det att man kommer fram till det när man egentligen inte kan kringgå Skandiamannen till exempel? Och man har tidigare dömt Christer Pettersson och sen är han frikänd. Man hade ju också inne en annan misstänkt som åkte till USA efter ett antal år. Tror du att man tittar på det på ett annat perspektiv och hittar en annan mördare än det man har pratat om hittills? Ja, de där du pratar om, det är ju alltså då att vilseleda mordet då. Mordet är mycket, mycket enkelt då. Och resten är ju då, man har lurat hela svenska folket och man har lurat myndigheterna. Vad som är så konstigt här, det är ju att myndigheterna tillåter sig, polisväsendet och rättsväsendet, att mörka. Sannolikt sitter de på detta, och framförallt utredaren Christer Petersson. Han har naturligtvis detaljer, annars kan han inte hitta på något så dumt. Men du kan helt utesluta att Hans Rausing är inblandad i det här mordet? Ja, han har absolut ingenting med detta att göra. Men det var ju då när jag träffade Ebbe Carlsson, och då frågade Ebbe Carlsson, har Hans Rausing någon livvakt? Nej, men han har kaliber 22. Och det var tillräckligt för denne fantasifulle Ebbe att dra igång det här. Okej. Vad ville han mena med det samtalet du hade med honom? Han ville veta så mycket som möjligt som jag visste. Och då kunde han sätta ihop det. För Ebbe var ju en
mycket fantasifull. Han var duktig, det ska man inte bortse ifrån. Och han var ju då Hans Holmérs bästa vän, var han. Och då kunde de smida ihop ett mord där tillsammans som blev väldigt konstigt. Och då skulle man belasta Hans Rausing och så skulle man om 70 år kunna tala om att det var Rausing som sköt Palme. Du tror att det är det som står i de sekretessbelagda handlingarna? Ja, det kan nog stå någonting sånt där, om de nu finns kvar överhuvudtaget. Okej. För att om jag, nu när jag pratade med Michael MacLean, så berättar han en historia om att Hans Holmér ska vara väldigt, väldigt intellektuell och begåvad. Ja, det måste han vara. Hans Holmér är ju en... Vi har ju nästan trott att han inte var så begåvad. Men han fick ju detta uppdraget då att skjuta Olof Palme. Och för att göra det, och egentligen är ju det, Hans Holmér är ju nyckelperson. Han har offrat sig för svenska folket och nästan världen för detta. Så Hans Holmér förtjänar något helt annat än vad vi har gjort honom. Han är räddare utav Sverige där. Eller utav räddare av mordet, för tysta mordet. Om jag säger så här, det är inte Hans Holmér som har skitit, det vet vi också. Ja, han är ju mannen bakom det här. Menar du på att Hans Holmér har fått uppdraget av någon att sen förmedla det här uppdraget till någon annan att utföra mordet? Är det vad du tror? Den uppgiften har jag ju fått ifrån Tore Rainer då, att det var ett uppdrag ifrån större makter. Det sägs att det ska vara ifrån USA. Och förra Han har gången ju... namngav vi också en president, det behöver vi inte göra. Människor kan gå tillbaka och titta på det programmet, tror jag. Ja, jag vill inte just nu göra det, men Nej. att det var Nej. så angeläget att få bort Palme där. Han hade ju då, Palme har ju siktat in allt på att bli FNs generalsekreterare. Och då blev USA naturligtvis och hela världen oroliga. Var han blev FNs generalsekreterare, då hade han nått sitt mål, men inte allas mål. För det är detta du skriver i boken Sanningen om Olof Palmes död. Där Ja. tar du upp och diskuterar i detalj det som du vill framföra till läsarna. Ja. Vi har fått en fråga till som är ganska lång, så jag tänker läsa upp den. Och detta är ett uttalande. Frågan är alltså ett konstaterande av ett uttalande. Och uttalandet, nu kommer jag lite svepande att berätta om det här uttalandet. Detta är ett uttalande som påstås ha kommit från Carl Lidbom, Ingvar Carlsson som statsminister, Hans Holmér som länspolismästare. Carl Lidbom kan jag bara berätta, han var ju baserad på ambassaden i Paris under den här tiden. Och det som är intressant med Carl Lidbom, Ingvar Carlsson och Hans Holmér, de har ju sagt ungefär samma sak. Och det är mycket märkligt i mina ögon. De har sagt så här, och jag sammanfattar de olika citaten till ett. Detta förutsätter en hård inre kärna av politiker, polis och militärer som godkänner en begäran att ge order till Holmér. Och sen kommer det som är det viktigaste. Från Carl, Ingvar och Hans då, sammanfattningsvis. När sanningen kommer fram, kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Och kan det vara det som jag pratar om precis, att det är en kärna av politiker, polis och militärer som på något vis har varit inblandade tillsammans. Tror du att då vår man i Paris, Carl Lidbom, statsminister Ingvar Carlsson och länspolisen Hans Holmér har sammanfattat detta på ett ungefär samma sätt. När sanningen kommer fram kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Tre stycken viktiga personer i samhället säger detta på ungefär samma sätt. Ja, det var ju ett sätt att rädda mordet där. Och om det kunde hålla tyst fram ända till 70 år efteråt, och då man kommer på att det var Hans Rausing som sköt Palme, då hade det nog gått bra.
Men när nu sanningen kommer fram, att polisen, rättsväsendet har ljugit inför svensk och politikerna inför hela svenska folket, då kommer man nog att förlora förtroendet i 2-3 generationer, det tror jag. Man måste alltså återställa samhället. Man ska gå tillbaka som det var på 50, 60, 70-talet. Då var det bra. Kan man beskylla dagens politiker för att de inte tar ansvar och försöker gräva i den här historien och försöker hitta en situation där man kan häva sekretessen och kanske titta på det här på nytt och kanske komma fram till någonting annat än den så kallade officiella historien som man har berättat? Kan det vara så att det finns uppgifter som inte får komma fram? Ja, självklart är det så. Och det var ju där jag hoppades då på Magdalena Andersson, att hon skulle vara klok nog att lägga upp kortet på bordet. Då hade man haft en chans att rätta till, va? Att du kan göra fel och sådär, det är en sak. Men du måste ju erkänna vad som har hänt och vad som har skett. Och att vi, folket, ska behöva lyfta detta, det är en katastrof. Det är inte bara i detta läge, utan det här Palmemordet är så oerhört stort och komplicerat. Men var i själva verket oerhört lätt. Och det var Hans Holmér som utförde det på ett mycket, mycket begåvat sätt. Du menar utförde, han gav uppdraget till någon att utföra detta. Det är det du menar. Ja, informationen är ju att det var Baseball-ligan och den gruppen som fick ett uppgift. Och de ska inte belasta så mycket, för detta var en order från staten att göra det, och de har gjort det, och de har hållit tyst. Så egentligen är det inte någon speciell grupp som har kommit på det här, utan det är en order som har kommit uppifrån. En order uppifrån. Från den politiska nivån. Ja. Det är intressant. Ja, det är mycket intressant. Detta är så klart då, och det är ju så. Man kunde ju gått ut ganska kort efteråt och berättat det. Det har inte hänt så mycket. Nu blir det en affär som den blir hur stor som helst. Och när väl bubblan spricker, då ramlar alltihop tillsammans egentligen. Och då kommer ju rättsväsen och hela till fram. Vad har vi för tjänstemän? Och det är väl att tjänstemannaansvaret togs ju bort. Och då kan du ställa till med vad som helst utan att det händer något. I smått och stort. Så du menar att det är en viktig orsak till att det har blivit så här, att man sekretessbelägger och ser till så att ingen får ansvar för någonting? Ja, det är en fullständig katastrof. Innan så fick du ju då, blev du avskedad om du bröt mot tjänstemannaansvaret. Och så ska det naturligtvis vara. Vad skulle det här tjänstemannaansvaret kunna göra för någonting för att kunna lösa mordet, om vi nu hade haft det här tjänstemannaansvaret, om vi hade haft det kvar? Ja, då hade ingen nekat till mordet. Då har man på ett tidigt stadium berättat sanningen. Så politikerna hade kunnat tala fritt, menar du? Ja, egentligen är det politikerna ska ju inte styra tjänstemännen. Det är det som är problemet här. Här har vi alltså starka rikspolischefer, och borde vara starka, men de är väl politiskt tillsatta, och då fick de inte säga det. Och är man det som så hög tjänsteman, då säger man antingen berättar jag det eller annars så avgår jag. Det fanns ju någon politiker som har avgått när det har kommit fel beslut från riksdagen eller från regeringen. Det kan gälla försvarsbeslut, det kan gälla ekonomiska faktorer, budget och sånt. Men ingen här har avgått i den här affären när det gäller Olof Palme. Ja, den är så känslig. Den är så oerhört känslig, den här affären. Och därför har väl ingen vågat det. Och sen har det ju varit förenat med väldigt olyckliga konsekvenser för den som har sagt någonting. Tror du att människor inom politiken har fått munkavle ordentligt från någon på högre ort? Ja, det måste de ha fått. Annars har de inte kunnat hålla tyst. Där har vi ju dels det egna samvetet, och sen det är ju en starkt bidragande orsak. Men det kanske är tveksamt då. Men tjänstemannaansvaret hade ju stoppat dem från detta. De har ju fått sparken. Och det skulle de ha. Med tanke på det som Carl Lidbom, Ingvar Carlsson och Hans Holmér har sagt när det gäller om sanningen kommer fram, så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Nu kan inte Carl Lidbom prata om det här mer. Han har ju tyvärr gått bort. Samma sak gäller ju Hans Holmér. Men Ingvar Carlsson lever ju fortfarande.
Och varje gång han har sagt någonting om detta eller fått frågor, så är det ju bara som så att han har ju bara sagt att han är så gammal och han kommer inte ihåg. Ja, det blir ett klokt svar. Är det ett retoriskt korrekt svar? Han kommer ju undan på det viset då. Han har säkert en mycket, mycket klar bild av hur det har tillgått. Det är något som vi kommer ihåg, Palmemordet, alla, exakt vad vi var, vad vi gjorde. Och Ingvar Carlsson, han kan naturligtvis detta helt utantill, men han får och vågar inte berätta det. Han borde gå fram och berätta det, och det är det jag förväntar mig att Magdalena Andersson gör nu. Magdalena Andersson och Ingvar Carlsson är ju partikamrater. Och de, om någon, skulle kunna hjälpa varandra genom att ge folket information om vad de vet. För de finns ju på den nivån att de vet. Ja, då skulle de kunna återta förtroendet. Det är inte meningen, nu blir de ju påkomna. Och det är värre än så. Problemet med att gå framför Magdalena Andersson exempelvis och tala om hur det låg till, det har inte blivit någon särskilt stor affär. Men du har ju försökt att få svar från Magdalena Andersson och du får inga svar. Jag får inga svar nu. Har du försökt att prata med Ingvar Carlsson? Nej, men jag har ju skrivit i boken, jag har skrivit till justitieministern, rikspolischefen och ett antal där. Jag har ju skrivit brev hela tiden till myndigheterna, men de försvinner. Då var det någon begåvad människa som sa, skriv en bok, då kanske det blir något. Men inte ens det har gett något svar. Har du inte fått många intressanta personligheter som du har fått prata med efter att du gav ut din bok om sanningen om Olof Palmes död? Ja, jag har. Det positiva är väl att jag inte fått något negativt egentligen, man kanske befarade, men jag har fått mycket positivt. Och precis i dagarna så fick jag ett telegram från en polis i min ålder då, som han sa, det här är det bästa jag har sett, sa han, och det måste komma fram. Det finns naturligtvis poliser som har vetat mer än vi anar, men tvingats till tystnad. Den här boken, Sanningen om Olof Palmes död, där lägger du fram din teori för hur allting har gått till. Ja, den byggde ju från början att Palme var dålig hälsa och att han skulle försvinna på det viset. Men sen kom ju då tvärvändningen när det kom en order att ta bort Palme. Och det är ju det senaste nu som har kommit in, som har fått utav. Jag har ju inte vågat ta upp den här frågan. Jag kan inte gå upp till Palmekommissionen, vilket har varit flera gånger. Och jag har inte kunnat uttala mig att det var Säpo, för då hade jag kanske inte kommit hem, så att säga. Jag har ju varit utsatt för väldigt mycket grejer på alla sätt. Får jag fråga dig, om man utmanar makten och talar om att Säpo eller Försvarsmakten eller höga politiker varit inblandade. Jag vill bara ett lite kort svar här. Ska man känna sig lite rädd om man går ut med den här typen av program, menar du? Man ska naturligtvis, du måste ha ett speciellt psyke nästan, så att säga, för det. Men alldeles stund jag försvarar sanningen, det har jag alltid gjort och kommer att göra, då sätter du alltså, i detta fall har jag satt mitt liv på spel. De har ju försökt att bli av mig flera gånger och de har tagit ifrån mig egendom, en stor egendom och ett antal miljoner. Och även, det är många som har försökt underarbeta mig och det har man gjort naturligtvis, framförallt från polisens sida. För jag tänkte, har du, jag vet ju det att det finns ju fulspel på många sätt. Att karaktärsmörda människor som ger sig i kast med framförallt Palmemordet. Eller olyckan på Östersjön 1994. Att karaktärsmörda, att sätta folk i samband med saker och ting. Att försöka hitta någonting, att förklena människor, att förödmjuka människor från andra sidor. Att kanske se till så att man verkar omoraliskt på många sätt. Tror du att organisationer kan syssla med sån smutskastning för att man ska sluta? Ja, man undergräver ju helt den som tar upp obekväma frågor, och det där är ju, och tyvärr så är det nog så att det sker så skickligt att man tror på alla de här lögnerna. Det ser vi då med Palmemordet. Palmemordet som jag skriver åt igen, det är oerhört enkelt. Alltså. Det är håll med och hans grupp sköt Palme och så var det tyst. Men sedan har man byggt upp en jätteorganisation för att vilseleda folk. Och jag har sett dem som har blivit intervjuade och liknande och sedan har de lagt ut falska spår och så har de kanske suttit där och sett, jaha, nu lurar vi bort den också, så är det klart. Då.
Det är att vi inte får dem att se kärnan. Det finns ju människor här, om vi tar till exempel Gösta Söderström. Han blev inte speciellt bra behandlad efter att han diskuterade en annan teori än den som var den officiellt giltiga. Och det finns ju många exempel på människor som har försökt att berätta sin syn på det hela när det gäller Palmemordet eller Östersjöolyckan 94. Och då innebär det också att ska man vara tyst och inte säga någonting överhuvudtaget för att kunna få behålla hälsan, om man nu lägger upp det här på en högre nivå. Börjar man utmana politiker och andra inom samhället, inom försvarsmakten och liknande, bara genom att tala om de här sakerna? Ja, men egentligen hade jag varit klok så jag inte gjort någonting då. Då har jag fått det betydligt bättre, all det här som man försökt komma åt mig och plocka bort mig, men det brukar jag säga. Men jag söker fortfarande sanning och med stor glädje, måste jag säga. Sanning måste fram. Du kan inte få ett fungerande samhälle om du inte håller dig till sanningen. Jag har fått en annan fråga här som jag tycker vi ska prata om. Varför tror du att kaliber 22 har använts istället för 357 eller 380 som då Matte har frågat här i programmet? Mattias Oskarsson, han gör ju egna YouTube-program. Mm. Kaliber 22, man kan ju säga att man på tidigt stadium förvillade allt genom att lägga ut den här 357. Kaliber 22 har helt rätt. Och den hade ju de här pistolerna som han sitter och håller med och visar upp. Det är östlingsvapen han sitter och vinkar med. Och det är naturligtvis begåvat att sitta med stora, tunga vapen när det var ett litet, lätt vapen. Och det är intressant, då har vi här kaliber 22. En liten, trevlig pistol. Liten ammunition. Ingen rekyl. Liten smäll. Idealiskt. Och där har ju kommit fram något intressant. Jag tror ju nu när Östling har byggt om ett antal vapen och presenterade för Hansson med, använd den här pistolen. Och då kommer det fram som Mikael tar fram så begåvat då, att Hansson mer, han sa nog till Östling, nu vi ska inte ha några hemmagjorda grejer när vi ska skjuta Palme, för det är det enda tillfälle vi har. Så han var ju så begåvad att han gick då till destruktionen, och det var väl där han tar ut kaliber 22, sköt Palme. De sköt, grabbarna sköt Palme och sen lämnade in det till destruktionen. Så kunde man aldrig leta efter det vapnet. Och 357 letar man överallt efter det som absolut inte användes. Så Hansson Mer var ju så oerhört begåvad. Va? Han var ju så begåvad. Michael McLean, han berättar ju också att Hansson Mer kunde ju berätta om det perfekta målet, hur man skulle göra det. Man måste ha makt över destruktionsavdelningen när det gäller vapen och ammunition. Och där kunde han ju komma in när han ville, som han var länspolismästare. Där han kunde skicka någon. Och så lånar man grejer som är avregistrerade och använder dem. Och när de är använda i något sammanhang så lämnar man tillbaka dem. Och de har inte synts någonstans i något register tack vare att de betraktas som destruerade. Och det gör man ingen provskjutning med de här heller, om jag har förstått allting rätt. Jag kan ha fel, alla kan ha fel i den här frågan, men frågan måste ju upp på bordet. Ja, den är mycket, mycket intressant. Va? Mycket intressant. Dels använder man att det är ett perfekt vapen som absolut inte skulle klicka av den rätta kalibern, och så lämnar man tillbaka det. Och det kommer aldrig upp i några handlingar någonstans. Hansson Mer var begåvning. Jag kan ju bara säga, jag tänkte jag skulle bara prata om det du sa precis också. Du sa att det var ett trevligt vapen. Vapen kan vara trevliga, men de är inte trevliga att göra hemska saker med. Jag ville bara liksom betona det hela. Så att där har du naturligtvis rätt. Vapen ska inte användas på detta viset. Nej, det helt... Nej, så att, men och då var tanken här att på presskonferens när man visar vapen så är det någon annans vapen man visar som man känner mycket väl. Vapnen kan jag inte heller utesluta att de har kommit från destruktionsavdelningen. Jag vet inte detta, jag var inte med på den tiden. Man kan låna vapen om man har kontroll över en destruktionsavdelning. Det kan jag förstå. De kan också komma från någon närstående till Hansson Mer som man lånar och visar upp på en presskonferens.
Reiner visste ju att det var Östlingsvapen han satt och viftade med. Okej. Och det var ju oerhört begåvat av Hansson med där, att visa dessa stora klumpiga vapen, vilket gav ett speciellt intryck och stärkte, tror ni, vad han berättade, så han var begåvad. Jag har en fråga här. Hur har rättsväsendet lyckats rasera sig själva i den här frågan? Ja, det är helt oförståeligt. Jag kan inte förstå detta. Och det måste ju betyda att man måste väl ha varit politiskt tillsatta att mörka det. Men att hade de fungerat rätt så kan man inte säga till någon att man ska mörka. Du måste hålla dig till sanningen, speciellt om du jobbar inom rättsväsendet. Annars raserar du rättsväsendet. Så egentligen ska det vara stängda dörrar mellan verksamheter, statlig verksamhet och politiker. Ja. Vi får inte ha något ministerstyre, men tror du ändå att man på någon nivå skulle kunna tänka sig att man samarbetar och ger varandra direktiv utan att få lov att göra det? Man har väl i denna frågan då... Vi måste ju då tänka på att de är politiskt tillsatta, de högsta tjänstemännen, och har inte modet att gå emot och säga att vi ska berätta hur det var. Så det är det som du tror är det stora problemet? Ja, det är definitivt. De ska vara helt självständiga. Så den enda som jag nämnt är Carl Persson, då, den rikspolischefen. Han var inte politiskt tillsatt. Och det är klart, kan du få en polisman som går i dina spår, alltså som går efter och säger, då är det ingen riktig polisman. Han måste stå själv, oavsett politiska påverkningar. Han måste hålla sig till sanningen. Det är det de är betalda för att göra också. Men sen samtidigt måste man kanske förstå att det finns viss sekretess någonstans, eller? Det kan man förstå, att det kan finnas viss sekretess, men den här frågan, det har ju ställt allt upp och ner på huvudet och fördärvat framförallt den inhemska politiken. Det är ju den som är den stora frågan, att man här går gång på gång. Och sen är det att jag har ju varit hos massmedia ett antal gånger, va? Och de tar ju inte upp dessa frågor. De är för stora, säger de. Varför säger de så? Ja, de får, vågar inte ta upp den, får inte ta upp den. Då tappar de. Menar du på att media också är styrda av politiken? Eller hur ska man tolka det här? Ja. Jag har varit hos dem ett antal gånger. Och när vi kommer för nära Palmemordet och säger att det är för stort, och så säger vi får sluta här. Och det kan det vara unga journalister, entusiastiska, som för fram det till sina chefer och säger chefen, det här kan vi inte ta upp. Vad är det som kan hända ifall de tar upp det? Ja, det är ju sån här tråkigheter att det inte blir uppklarat. Det måste ju massmedia också vara precis på samma sätt, bara oberoende. De måste vara helt oberoende. För det är inte bara Palmemordet vi pratar om. Det finns en mängd andra saker i samhället som måste rättas till. Va? Och då måste man ha oberoende personer som kan göra detta. Det kan inte vara... ledd av andra säga vad du ska säga och inte säga. Och det jag säger här ska naturligtvis inte sägas, men jag säger det. Ja, det ska fram. Även om det kostar mig som sagt mycket, men det är det värt. Det är det värt. Och det är för att jag är så säker på vad jag säger. Det är därför jag säger det. Annars hade jag inte sagt det. Och det tog ju 26 år, eller 24 år, innan jag berättade för min kusin om detta. Och gick till polisen och berättade. Och då hände allting, va. Då skulle man plocka bort dig. Och honom arsenikförgiftade, men han dog inte just då. Så att det är så oerhört känsligt och det är så fel. Va? Vi måste återfå förtroende för det svenska samhället. Som jag ser det på klockan nu så har vi ungefär 3,5 minut kvar. Jag vill gärna att du på något sätt, har du någonting du vill säga till tittarna? Någonting som du tycker är avgörande för det här programmets avslutning? Ja, jag tycker det är viktigt att man hakar på nu, att svenska folket är beredda att ta ett eget ansvar. Va? Alltså inte politikerna gör det, eller polisen gör det. Då måste vi plocka fram den här vikingen som vi pratar om ibland, kanske kommer fram på fotbollsmatcher och liknande. Då finns vikingen i oss.
Men det måste i de stora samhällsfrågorna. Vi har ju oerhört mycket stora samhällsfrågor inför oss som vi inte har löst. Som vi som är födda på 40-50-talet, vi såg ju en blomstrande framtid. Och den var med fram till 80-90-talet. Men sen bröt man ju ner allting på grund av politiska ideologier. Vi har ju nästan ingen ström idag. Det måste vi ha för att bygga ett verktyg. Det blev så fel att man tyckte man har alldeles för lite ingenjörer och kunniga och som vågar gå emot. Annars det här med som samhället har raserats, det är en katastrof. Du och jag ska ju prata om en väldigt viktig sak sen också som gäller nutiden. Det är ju vårt vatten. Och ja. Där har du skrivit en bok också om hur mycket kemikalier det finns i svenskt vatten runt om i landet. Det är sånt som inte människor känner till. Ja, man har ju, det är samma sak där man har ju lyckats mörka detta stora och gör att vi har alla de här psykiska ohälsan och grejerna. Men det är också ett för stort ämne att ta upp. Så det vågar inte myndigheterna ta i det. Precis samma som Palmemordet. Men jag ska nog säga att vattenfrågan är större för den berör oss alla. Gör det. Och vi har även naturen. Det har skett så mycket konstigt här på de sista 40 åren. Man har inte haft de här gamla ingenjörerna och verkmästaren som sa stopp. Vi kan inte hoppa detta. Vi ska bygga upp ett samhälle. Vi ska inte bryta ner ett samhälle. Nej, det vet du. Är detta dina sista ord idag? För att det är nämligen så, Tage, att jag tror att det kommer in fler tittarfrågor efter det här programmet. Och efter de andra programmen vi har lagt ut. Och om det kommer in tittarfrågor här framöver. Är du intresserad av att svara på tittarfrågor specifikt i nästa del i så fall? Jag svarar mycket gärna på det. Jag skulle alltså vilja ha med befolkningen, den svenska befolkningen att ta tag i de här frågorna. Då måste politikerna inrätta sig också på ett annat sätt. Det får bli de sista orden, Tage, idag. Jag tycker vi har kommit ganska långt på vägen här nu med tittarfrågorna och fler kommer säkert in. Och vi har diskuterat vattnet också som en avgörande resurs för människor. Och vi ska titta specifikt på det inom kort. Vi kommer ha en intervju om det också. Och då tror jag, med tanke på det jag har läst i din bok, att folk kommer nog att bli väldigt förvånade. Mycket. Jag ska gärna berätta. Ja. Tack så mycket, Tage, och så hörs vi igen och på återseende. Alla till. Tack, Thomas. Tack så mycket, Tage. Hej då. Hej.